En av de första som besökte mitt Tiny House var Martin Salin, kreativ ledare bakom älskvärda spelet Unravel. För några år sedan charmade han människor över hela världen när han, uppenbart lite nervös, steg upp på stora scenen på E3, som är typ världens främsta event för dator- och videospel, och presenterade sin personliga skapelse. In this game, you are the red thread that runs through someone's life, trying to tie all their missing pieces back together. Now, I made most of this design while I was on a camping trip with my family, way out in the countryside. I was so full of ideas, but I didn't have a lot of tools to work with out there, so I figured I could just kind of like act out the gameplay. And that's how Yarny came to be, and I actually brought him with me. Om man är intresserad av kreativitet, då är historien om hur Unravel blev till otroligt intressant. Och jag tror man kan lära sig mycket av den. Och så hade vi ett projekt som lades ner och alla fick sparken. Ja, studion skulle stänga och alla varslades och det var liksom bara dra härifrån för att vi behöver inte något mer, vi går under, skeppet sjunker. Och det var då som jag skrev Unravel-konceptet. Det var någonting som släppte otroligt mycket när det var bara så här, ja, men jag kan ju prova vad som helst för vad kan hända? Åh nej, jag blev av med jobbet. Men jag har redan blivit av med jobbet, det är som ingen fara med det här. När man inte har något att förlora, då tar man ut svängarna. Så försöka tänka bort vad som står på spel. Det kan vara ett bra knep för att öka sin kreativitet. Jag är ute i skogen liksom, så att det blir ju som, om ni ska ha någonting så får det bli gjort med liksom kottar och pinnar mer eller mindre. Jag kan inte rita någonting för jag har inga ritgrejer. Typ. Jag har en iPad med ingen penna eller någonting sånt där. Så det var som, men jag kan göra en liten figur och jag kan fota den. Vi kanske inte ska tillskriva all framgång av Unravel till att det var så här som Yarny skapades. Men faktum är att det finns mycket forskning som visar att begränsningar kan vara ett sjukt effektivt sätt att katalysera kreativitet. Tänk själv på skillnaden om du får ett vitt papper och blir ombedd att rita vad som helst och hur svårt det kan vara jämfört med samma situation fast med lite begränsningar. Någon säger åt dig att rita till exempel ett slott. Då kan de flesta börja på typ en gång. Kreativa begränsningar, det kan till exempel vara att ge sig själv en tidsmässig deadline, att bara tillåta sig själv att använda vissa färger, ett visst antal tecken, bara vissa material, vissa toner eller något liknande. Men nu fortsätter vi att lyssna på Martin. Det finns en fin historia som jag tycker vi ska få höra från den där dagen när han var ute på campingtrippen med sin familj och när Yarny blev till. Det kändes som så här lite overkligt för att jag hade sånt så himla flyt med allting. Det var som, jag brukar säga att det var lite som så här Harry Potter när han dricker den här liquid luck-grejen och allting var så här, hans magkänsla visar sig vara rätt vad han än gör för någonting. Jag skulle behöva typ någon slags armatur för att göra liksom, så att den går att posa. Så då hittade jag en gammal rostig ankarvajer som jag skalade av lite tråd ifrån och byggde som ett skelett av. Så tänkte jag att ja, men jag skulle behöva garn då, men var ska jag få tag på garn någonstans? Typ mitt ute i skogen. Och då en bit bort så tältade en punkare som tältade som satt liksom så här mitt i solen med skinnjacka och satt och stickade med rött garn. Och jag var så här, det här är overkligt. Och jag frågade om jag kunde få ta lite garn och ja, men han frågade vad ska du ha det till och jag sa vänta 2,5 år så ska du få se. Och så fick jag garn och så byggde jag figuren och sen så var jag bara ute och liksom så här posade den och lekte med den i naturen. Det var verkligen bara så här otroligt mycket magkänsla och ja, men när jag visade bilderna för barnen så var de typ superpeppade och liksom bara så här förstå på en gång att så här, ja, men det här är ju någonting. Nu ska vi bara inte hålla på och bara förstöra det här genom att vi bara övertänka det utan nu ska vi lita på magkänslan. Jag gjorde något prat en gång när jag visade min första stycke concept art som jag gjorde till Unravel och frågade om man kunde känna igen vart det kom ifrån. För att det var typ, jag hade ganska ont om tid när jag gjorde den så jag ritade den där lilla figuren så jag behövde en miljö att ställa figuren in. Så jag tar limbo och bara färglägger det. Så det var som så här, jag tog typ ett screenshot och bara färglade och satte dit min figur och så här, klart! Så att det i allra högsta grad var ju som ett exempel på hur det går att remixa någonting. Ja, det modern forskning antyder, det är faktiskt att sann originalitet inte existerar. I den här uppmärksammade boken djupdyker författarna i det här och menar att när vi skapar citat nya idéer så är det vi i själva verket gör att antingen böjer på någonting, bryter i något eller blandar något. Helt enkelt att vi tar någonting som redan finns och remixar det. Jag tycker det här kan vara en extremt befriande grej att påminna mig själv om när jag kör fast i mitt skapande. Typ nu när jag håller på att lära mig att göra videofilmer för den här kanalen.
Då kollar jag på olika YouTubers och så ser jag något som inspirerar mig, jag gör min tolkning på det och i slutändan så hamnar man ju typ alltid rätt långt ifrån där man ursprungligen började utgå ifrån. Okej, vi börjar vara klar för den här gången och jag ska snart släppa iväg Martin. Men jag håller ju på att testa mig fram och sista delen av den här videon, det blev någon typ av dagboksanteckning från min resa. Så det kommer nu snart. Om du vill veta mer om Martin så är han aktiv och postar ganska ofta på Twitter under namnet Monkey Beach. Om du inte redan har gjort det, testa spela Unravel. Som också har fått en hyllad uppföljare, The Journey får en kompis. Sen ska det bli sjukt spännande att se vad Martin och Coldwood Interactive, spelföretaget där han är kreativ chef, släpper för kommande spel. Han var rätt hemlighetsfull, men vi får i alla fall en liten föraning om vilken riktning det kan ta. Det saknas ju inte saker att bekymra sig om i världen som den ser ut idag. Och jag tycker att spel har ju en ganska så här unik möjlighet att prata till folk och att nå fram till folk. Just därför att det band som publiken har till spel är ganska starkt jämfört med ganska många andra medieuttryck. Det är väl ungefär det jag försöker komma åt, att jag vill ju göra någonting som gör någon nytta, helt enkelt. Någonting som någon mår bra av och någon blir gladare av. Jag har inte tänkt på det så mycket på det sättet, men just att man har liksom känslospröten öppna och jag är ju inne i det. Men det är ju där, det är som så här Inception-tanken, nästan att man är så här inne. Det var ju det, vi brukade som skoja om det, att säga att syftet med Unravel var att få folk att ringa till sin mamma. Just det. Och det är det ju hur många som helst som har gjort. Och nu över till min resdagbok. Som du kanske kommer ihåg från det förra avsnittet så var jag nyss i Transylvanien och hämtade upp mitt tiny house som jag planerar att resa med i 365 dagar. Målet är att jag ska besöka alla länder i Europa och i varje land leta upp de mest kreativa människorna jag kan hitta, intervjua dem och dela deras bästa tips med dig som följer med. Det första jag gjorde, det var att köra huset genom typ hela Europa. Det känns på huset här kan jag säga. Okej, nu har jag precis kört ut från Tönnebro och är på väg till Umeå ikväll. Då är det som att resan börjar på nytt på något sätt. Jag har ju haft som en transportsträcka från Transylvanien till Umeå nu först. Ja, men det känns jättespännande. Då ska jag börja och göra videor med människor i huset och det blir superbra känns det som. Och jag tog mig ju ut ur det här trångmålet som jag... Trångmålet, så säger jag aldrig i vanliga fall. Varför säger jag så när jag spelar in? Ja, väl på plats i Umeå så fick jag i alla fall hjälp av Forsign och Håkan Gustafsson som jag träffade i en tidigare episod och sätta skyltar på mitt tiny house. Jag tänker att man festerna, att man kan ha så här gatuskyltsfesten, alltså. Ja, just det. Jag är med. Så man skruvar runt stolpen. Ja, check. Och du skulle nästan kunna ha en sån fysisk grej som du sitter i videon. Ja, just nu ska vi åka dit och så är du där och då är det precis samma fast större skala. Sen blir det ett spel, ett sällskapsspel av det där. Med sådana, med bara olika färger på plupparna där uppe. Och så olika frågor om de olika ställena. Vad gjorde Viktor här? Under tiden som jag befann mig i Umeå så fick jag parkera mitt tiny house på First Camp i Umeå. Jag hade det fantastiskt bra på Nydala, som området heter. Det var också där som jag genomförde alla intervjuer i Umeå. Så jag skulle vilja tacka First Camp genom att visa lite bilder på hur fin deras camping är. Jag älskar också att jag i och med det här inslaget nu har blivit en camping-influencer. Det känns som att det här året kan bära med sig många härliga överraskningar. Tack till First Camp Umeå. Om du gillar det här projektet så finns det flera saker du kan göra för att hjälpa mig. Gilla och skriv en kommentar på den här videon.
Då gillar algoritmerna på sociala medier den och kommer då visa den för fler människor. Dela den till folk som du tror kan vara intresserade. Det har varit ganska mycket som har varit svårt med att få till det här projektet. Det här kommer jag berätta mer om i kommande videos. Men det är framförallt rätt många kostnader kring projektet som har blivit dyrare än vad jag räknar med. Så om du verkligen får feeling och vill supporta mig i det här, då kan du bjuda mig på en kopp kaffe via ko-fi.com/thetinytour. Sen erbjuder jag föreläsningar om kreativitet också under min resa och pop-up events med mitt Tiny House. Skicka ett mail på holla@thetinytour.com om det känns intressant, så styr vi upp något kul. Nu närmast kommer jag vara i Göteborg, Malmö och Köpenhamn. Hoppas du vill fortsätta följa mig i sökandet efter Europas mest kreativa människor.